Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte vi klippa Linneas hår. Mm, det är ju ganska litet. Och vi får se hur det går. Mm. Nu ska vi i alla fall börja klippa mitt hår. Ja, ja jag börjar ta en vad heter det? Förebild. Förebild. Ja, det blir jätteslitet när vi så här. Vi plattar ju allt året. Och då blir det jätteslitet. Mm. Ni får se den här bilden här. Mm. Ja, så börja klippa nu då. Hur ska jag klippa då? En klipp typ. Så det är inte för långt liksom. Ja, nu ska vi sätta upp Linneas hår lite grann. Mm. Så vi kan börja klippa det sen. Japp. Typ så här bara. Ja. Nu börjar jag klippa. Mm, gör det. Hur mycket ska jag klippa då? Börja lite taget. Och se då, knäpp en bild. Så då. Det blir fint det där. Det är ju jättesnett. Ser du inte där? Det där är ju mycket längre än vad det där är. Klipp lite. Jaha, ja. Mer bra. Mm, det blir faktiskt bra. Mm. Mm, jag skulle se att underhåret är klart. Mm. Knäpp en bild och se hur det är klart. Om du vill att det skulle vara helt liksom... Oslit så hade jag kanske börjat klä upp ända hit. Det här. Det hade jag inte velat. Nej. Sen så säkert att du klipper mitt hår. Mm. Underhåret spelar inte stor roll, men nu när det börjar komma till överhåret känns det lite läskigare. Nu blev det jättekort där fram bara så att du vet. Nej. Jo, du kollar själv så. Nej. Har du klippt här? Är det jämnt? Ja, det får du avgöra. Det ser mycket kortare ut vad det här är. Åh, vad gjort? Men då kan du fixa det om jag... Så du vågar inte. Om du bara ska klaga på mig kan du fixa det själv. Du måste våga lita på... Nej, men det är inget... Du måste våga lita på frisören, vet du. Ja, fortsätt du då, men det ser jättekonstigt ut. Det här bak ser ju bra ut. Hur ser ju hur bra som helst. Ja, men man kanske inte vill att det ska vara långt här och kort här. Eller gör inte det. Det ser du väl att det är? Nej. Det gör jag inte. Nej, du är bra blind. Freestyle här då. Mm. Nu är det jämnt. Nu är det ganska jämnt. Akta blir för kort. Nu blir det bra. Så du herregud. Så mer man gör det så sämre blir det. Ja, nu stoppar vi där. Mm, nu tar jag en bild så här. Värsta fall får jag sätta upp det så där. Värsta fall får jag göra flätta. Ja. Oj. Nej. What is this? Sluta. Sluta skratta. Alltså vad? Vad är det där? Vad är det där för något? Ja, det vet jag inte själv.